Nu har jag förklarat hur NPM kunde införas i Sverige genom att man försvagade ämbetsmannansvaret och tjänstemannansvaret. Nu kan ju någon säga då, hur kan det här stämma? Hur kan vi överhuvudtaget ha så många regelbrott inom det offentliga som jag har beskrivit? För vi har ju granskningsmyndigheterna. Skulle inte de då sätta stopp för oegentligheterna inom det offentliga? Så vi har ju både justitieombudsmannen då, JO, och justitiekanslern, JK, som just är till då, för att se att lagar och förordningar följs i det offentliga. Om det här kan man säga att JO alltid avskrivit merparten av alla ärenden utan nämnvärd utredning. Bara ett fåtal ärenden leder till kritik av den anmälda myndigheten eller tjänstemannen. År 2014-2015 ledde inget klagomål till åtal eller anmälan för disciplinär åtgärd hos JO respektive förundersökning. Den lilla andel av anmälan som får rätt, så att säga, har dessutom halverats över en 20-årsperiod. Från 14% på 90-talet till 7% på senare tid. Och det har skett samtidigt som antalet anmälningar är på väg att fördubblas. Det är svårt att tolka det på annat sätt än att EU har blivit villiga att se mellan fingrarna på senare tid. Och det har skett då samtidigt som NPM införs. Det vill säga samtidigt som chefer i det offentliga börjar bete sig allt mer som chefer i det privata. En utomstående betraktare måste dra slutsatsen att JOs bedömningar generellt befinner sig mycket långt från det så kallade allmänna rättsmedvetandet. Annars skulle de inte ha så många anmälningar och så få som faktiskt leder till kritik. Vidare är det så att lite JO-kritik nu för tiden inte tas på särskilt stort allvar. Cheferna har lärt sig att göra offentligt avböjande medierna om saker mot förmodan skulle hamna i strålkastarljuset. För att sedan efter någon tid diskret återgå till de vanliga rutinerna på hemmaplan. Det ska då sägas att JO är på alerten när det gäller vissa typer av ärenden, ja, JK också för den delen. Till exempel överträdelser av plikten att lämna ut allmänna handlingar. Den som anmäler ett sådant ärende kan ofta räkna med framgång om det finns skriftlig eller annan dokumentation av överträdelsen. Traditionellt högprioriteras också meddelarfriheten och inte minst efterforskningsförbudet, det vill säga förbudet att efterforska vem som lämnat uppgifter i medierna. Mitt intryck är också att behandlingen av ärenden om till exempel yttrandefriheten är beroende av vilken justitieombudsman som bedömer saken. En särskilt respekterad bedömare var nyligen avlidne ställföreträdande JO Hans Ragnemalm. De beslut av honom som jag sett genomsyras av ett särskilt patos för yttrandefriheten och demokratin. Samma sak gäller tidigare JO:n Hans Gunnar Axberger. Både Axberger och Ragnemalm kom för övrigt från akademin och inte från regeringskansliet som många andra JO:n. Vilket säkert inte är utan relevans i sammanhanget. Academic Rights Watch har å andra sidan varit kritisk mot JO:n Lilian Wiklund som hämtades från Finansdepartementet och nyligen avgick i förtid under oklara omständigheter. Men sen faktiskt gjorde en oväntad comeback som ställföreträdande JO nyligen. Slutsatsen är att JO och JK är mycket otillräckliga villkor för att hindra NPM-inspirerade chefer att bryta mot lagar och regler. Det är faktiskt så att JO och JK kan ha motsatt effekt. Att faktiskt stärka NPM. ARV har, baserat på JOs publicerade ärendeutveckling över tiden, uppskattat att JO varje år avslår cirka 300-400 berättigade anmälningar. Det vill säga anmälningar som på 90-talet hade resulterat i JO-kritik. Väldigt ofta gäller anmälningar till JO chefer som har sidosatt det offentliga regelverket och betett sig som inom det privata. Genom avslag stärks cheferna i villfarelsen att de gjorde rätt, varför även NPM stärks. ARV har för övrigt som policy att just av det här skälet har inte berättat om JOs och andra granskningsmyndigheters avslag. Just därför vill vi motverka den här tendensen då att NPM stärks på det sättet. Bara för att ta ett exempel i mängden på hur JK och JO medverkar till att befästa NPM. JK avskrev nyligen rutinmässigt en anmälan från en lärare vid Högskolan Dalarna som klagade på att högskolan anlitat en advokat för att utreda huruvida högskolan, det vill säga uppdragsgivaren här, begått kränkande särbehandling. Att en myndighet anlitar en advokat som per definition har lojalitetsplikt mot uppdragsgivaren för att utreda sig själv är, enligt det allmänna rättsmedvetandet, ett flagrant brott mot grundlagens krav på myndigheters saklighet och opartiskhet. Men genom JKs avslag har nu intrycket skapats att detta är okej. En förnyad anmälan till JO gick samma öde till mötes. Det blev också avslag.
Så ett beteende som kanske vore okej inom det privata, men definitivt inom det, inte inom det offentliga, har nu godkänts även från offentligrättslig synpunkt genom de här avslagen. Så det är just av det här skälet som JK och JO är tveeggade svärd. Man undrar om de är värda skattepengarna som finansierar dem i längden. En annan central granskningsmyndighet, Riksrevisionen, ertappades nyligen, som vi alla vet, tack vare Dagens Nyheters dokumentation, med att själv bryta mot flera regler för offentlig verksamhet. Granskningen av Riksrevisionen är viktig därför att den visar på en rad oegentligheter, till och med hos ett övergripande granskningsorgan. Ett organ som granskar andra utan att själv bli granskat. Det ger också ett mått på hur vanliga överträdelser av lagar och regler är inom det offentliga. Inte minst brott mot utlysningskravet för tjänstetillsättningar som det bröts mot hos Riksrevisionen. Men även grundlagens krav på saklighet och opartiskhet vid handläggning. Där också fanns problem på hos Riksrevisionen. Granskningen av Riksrevisionen är också viktig därför att den antyder att införandet av NPM har fullbordats i Sverige. För till och med Riksrevisionen beter sig nu som en privat konsultfirma, som någon framhöll i debatten. Arvi har gjort egna efterforskningar hos JO, justitieombudsmannen, som vi rapporterat om i flera inlägg. Och funnit en situation som påminner om den hos Riksrevisionen. Vi kunde till och med dokumentera att JO, precis som Riksrevisionen, förbigår det statliga regelverket vid anställningar och underlåter att utlysa tjänster vid myndigheten. De anställer helt enkelt de som man känner och de som man vill ha. Precis som man gör inom privat verksamhet. Vi har alltså nått den yttersta konsekvensen av NPMs införande i Sverige. Nu när det kunnat dokumenteras bortom varje rimligt tvivel att även de statliga granskningsmyndigheterna styrs som privata firmor, har vi nått det slutstadium, den logiska ändpunkt, där all offentlig verksamhet till sist styrs som om det vore privat. Och nu ska jag övergå till att berätta om det grundläggande tankefelet bakom NPM. För som vi såg motiveras NPM av ett argument där slutsatsen är närmast en logisk följd av det som det verkar absolut säkra förutsättningar. Den första tanken var att effektivitet är ett övergripande mål för offentlig sektor. Och där hittar man då Arbetsgivarverkets skrivelse och så vidare. Det andra var att offentlig sektor som den traditionellt bedrivs, det vill säga med regelstyrning, är ineffektiv. Och att privat sektor är effektiv. Av de här två antaganden följer då att det offentliga ska styras som om det vore fråga om privat verksamhet. För då blir det offentliga lika effektivt då som det privata antas vara. Och det är precis det som NPM innebär. Jag ska kritisera det här argumentet dels genom att peka på en otydlighet i den första förutsättningen. Dels genom att med exempel underminera den andra förutsättningen. Jag börjar med den här otydligheten. Den här vagheten i den första talet, det vill säga det här talet om effektivitet. För effektivitet är alltid effektivitet i uppfyllande av ett annat mål. Till exempel kostnadsbesparing, samhällsnytta, jämlikhet och så vidare. Faran med att inom myndighetssfären betona vikten av effektivitet utan att klart specificera det mål som de effektiva medlen ska leda till. Faran där är att myndigheterna själva börjar uppställa mål som man kan uppfylla effektivt som substitut så att säga för verksamhetens egentliga mål. Och sen kan myndighetscheferna peka på att verksamheten minsann varit väldigt effektiv och räkna med uppskattning från regeringskansliet och nya fina uppdrag, kungamedaljer och andra utmärkelser. Med andra ord, den första förutsättningen om vikten av effektivitet är högst rimlig om effektiviteten relateras till verksamhetens egentliga mål. Den blir direkt farlig om spelrum lämnas för myndighetschefernas och regeringen att fritt definiera verksamhetens mål. För då kan man definiera mål så att de blir effektivt uppfyllda. Hur subtilt det kan vara att uppställa mål för en myndighetssfär illustreras av den förre rektorn vid Stockholms universitet, Kåre Bremers ledningsutredning angående högskolans styrning, som kom för ett år sedan. Frågan gäller om högskolan ska styras huvudsakligen kollegialt eller av en stark rektor med vd-liknande ställning och managers i rakt nedstigande led. Redan från början slås fast i utredningen att effektivitet, som ett ofta förekommande ord i den här utredningen av Bremer, ska vara ett ledord för högskolans verksamhet. Efter att resonera ett tag skriver Bremer så här, citat, enligt resonemangen i föregående avsnitt finns en ökad politisk kravbild, ökad finansiering och ökad konkurrensutsättning, vilket kräver starkare ledningsfunktioner som kan prioritera hur lärosätena ska möta de här utmaningarna. Slutcitat.
Så här möter vi av en bild av en högskola som tvingas förhålla sig till liknande kortsiktiga krav från omvärlden som möter många privata företag. Ökad konkurrens även från internationellt håll, krav på större flexibilitet, förmåga att prioritera och så vidare. Och utredningens slutsats blir så småningom att högskolan rekommenderas att avskaffa det kollegiala beslutsfattandet. Istället ska alla beslut om kvalitet i verksamheten fattas av chefer i linje med rektorn som övermanager, så att säga. Kollegiala organ ska i bästa fall vara rådgivande, enligt Bremer. Föga överraskande ställer sig Bremer utredningen mycket positiv till New Public Management och rekommenderar utvecklingen att ta det privata näringslivets styrning som förebild för hur högskolorna, alltså offentliga högskolor, ska ledas. Så vad har hänt här egentligen? Jo, här har högskolans yttersta mål reducerats till olika kortsiktiga målsättningar. Såsom att hantera ökad konkurrens och internationalisering, stödja det lokala näringslivet och så vidare. Dessa mål kräver sedan effektivt beslutsfattande, som här väsentligen reduceras till snabbt beslutsfattande. I sitt remissvar till ledningsutredningen raljerar samhällsvetenskapliga doktorandrådet med rätta över Bremers likställande av effektivitet och snabbhet. Hon skriver så här. Utredningens olika argument för en ökad linjestyrning med konsekvensen att kollegiet och studenter på alla nivåer förlorar makt över sin egen situation kan i enkelhet sammanfattas med olika former av effektivitetsargument baserat på en väldigt förenklad bild av vad effektivitet är inom akademin. För oss som fostras enligt parollen att tänka fritt är stort, att tänka rätt är större, förefaller utredningens budskap snarare lyda att tänka fritt är stort, att tänka fort är större. Vi tror att denna syn på akademisk styrning är helt fel väg att gå och i huvudsak väldigt, väldigt negativt för doktorander både idag och i framtiden, slutcitat. Det som går snett i Bremers analys är att statsmaktens krav på effektivitet kombineras med en kraftigt förenklad bild av högskolans yttersta målsättning där dess kortsiktiga mål blivit allenarådande. Men en till månghundraårig beprövad erfarenhet och en rad överenskommelser på europeisk och internationell nivå har högskolan även och framförallt långsiktiga mål. Här är två utdrag ur Europarådets rekommendation om akademisk frihet. Jag läser det på originalspråket engelska. The institutional autonomy of universities should be a manifestation of an independent commitment to the traditional and still essential cultural and social mission of the university. Och då skriver vidare, citat. Universities need to be close enough to society to be able to contribute to solving fundamental problems, yet sufficiently detached to maintain a critical distance and to take a longer term view. Slutcitat. Så högskolan har alltså även kulturella och sociala mål som inte täcks av Bremers förenklade utredning. Högskolan ska också behålla ett kritiskt avstånd till samhället och inta ett långsiktigt perspektiv, står det här hos Europarådet. Och liknande långsiktiga mål anges i UNESCOs rekommendationer från 1997 som också är rekommenderad läsning. Frågan är nu om Bremers vision av en rent linjestyrd högskola med en politiskt tillsatt rektor i toppen kan uppfylla högskolans långsiktiga kulturella, sociala och demokratiska mål. Befinner sig inte en åtminstone delvis kollegialt styrd högskola ett bättre utgångsläge när det gäller att behålla en kritisk, till exempel en kritisk distans till samhället och makten, inklusive den politiska? Men i så fall är den traditionella styrningen av högskolan med kollegialt beslutsfattande organ och betoning på att följa regelverket inte alls ineffektiv. Trots att det rör sig om en del av den offentliga sektorn. Vi har i så fall med ett motexempel även underminerat den andra premissen i argumentet för NPM. Den som säger att offentlig verksamhet som den traditionellt bedrivs är ineffektiv. Själv tror jag för övrigt på en kombination av linjestyrning och kollegialt beslutsfattande inom akademin för att kunna uppfylla såväl kortsiktiga som långsiktiga mål. Jag ska inte fördjupa mig i den här diskussionen här. En ytterligare komplikation för anhängare av NPM är att föreställningen att linjestyrningen är effektiv ens inom det privata mycket väl kan ifrågasättas. Många, inte minst högteknologiska och kunskapsintensiva företag, orienterar sig idag bort från linjestyrningen och hämtar istället inspiration från akademins kollegiala modell. Google, ett av världens mest framgångsrika företag, är ett bra exempel där ingenjörer och programmerare till stor del arbetar självständigt med Stanford universitetet som förebild. Alltså, intrycket att det centrala argumentet för NPM är tvingande är i högsta grad bedrägligt. Tvärtom är argumentet ogiltigt och vilar på ett tankefel.